Välkomna till en special edition av Förnuft och känsla. Vi ska ut och åka bil också. Vi ska ut och åka med den där. Ja, det är första press som åker ut med dig, va? Så är det. Det är en världspremiär där. Hur mycket av den här bilen är du? Väldigt, väldigt mycket. Alltså jag har ju drömt om det här konceptet i 15 år skulle jag säga. Ni får tänka er förbi showbilsbeteendet. Och el och bensin. Ja, det är inte en hyperbil bara. Det är en bra bil. Jag vill referera till någonting som inte är bra. Och det är Tesla och så är Mazda Miata. Okej, de är inte bra. Ja, exakt. Ja, men jag gillar ju bägge två. Ja, och du har båda. Exakt, fråga mig bara. Så hur låter det? Det kommer låta helt fantastiskt bra. Hur vet du det? Ja, det måste den göra. Du drivs ju vad du vill göra. Man benchmarkar mot Tesla idag. Ja. Det är ju ett jädra misstag. Vi kan dricka lite mindre champagne. Hur lång tid kan det ta oss bara? 18 miljoner. Jävlar, jag är sugen på riktigt nu. Hoppas de inte gör en UC. Men det här är den snabbaste bilen ni någonsin kommer bygga, tror jag. I toppfart, ja. Alltså, den går ju mycket fortare än vad vi vill att den ska gå, om man säger så. Blir du någonsin arg? Ja, det blir jag. Det blir det? Ja, det kan jag bli. Göra det man har velat sedan man var barn. Och bara lyckas med det på det sättet som man har Som gjort. vi, eller hur? Ja, precis. Exakt. Välkomna till en special edition av Förnuft och känsla. Automotorsport, Peder Karlsson, Alrik Söderlind. Här, ja. Gissa var vi är någonstans? Vi ska snart ut på Östring, va? Visst är det så? Ja, vi ska se vilken av de här som går fortast runt Östring. Nej, det ska vi absolut inte göra. Vi är i Ängelholm. Absolut, ja det är precis. Den ena bilen heter faktiskt absolut. Vi är i Ängelholm. Vi har varit inbjudna av Christian von Koenigsegg. Exakt och kom så. och titta på hans bilar. Och då tackar man inte nej, då tackar man ja. Vi har den nya Gemeran här. Vi har Jesko. Vi har fabriken. Vi har Christian. Vi har allt. Välkomna. Om jag tappar den här nu, hur länge får jag jobba åt dig för att liksom fixa det? Fan också. Alltså jag skulle ju bli så nervös av att åka runt med den. Så jag bara, oj, skrapa upp lite. Ja. Håll i den ordentligt. Jag blir nervös. Ja, nej men det... Det är lager på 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 lager. Ja. Det är som ett litet... får in det. Som ett kolhuvud. Ja. Alltså man lägger på sen så blir det till slut. Helt otroligt alltså. Jag är precis på att gå in i backspegeln här. Det hade jag nog inte velat gjort. Det här är Jesko Absolut. Vad är Absolut för något? Den är ännu snabbare. Om man tycker att den vanliga var lite för långsam i topphastighet så fick man ännu mer här. Den snabbaste bilen som Koenigsegg någonsin kommer bygga. Är det här? Den här, ja. Någonsin kommer bygga? De kommer aldrig bygga Har de gett snabbare. upp nu? Japp, det blir ingen snabbare bil än så här. Kolfiberfälgar tar 5 dagar att göra. För en gubbe, ja. En gubbe. Kostar... Tillvalet, alltså när du har köpt den vanliga fälgen från aluminiumfälgen, ja. som inte är jättegratis. Så tillägget om du vill uppgradera till den här är 1 miljon kronor. Men bara bilen kostar ju typ 28 miljoner och vill man ha lite budgetstuk på sig så köper man ju Gemeran då. Ja, det är lite mera så att säga för Svensson. Svenne Banan. Ta med sig familjen och sådär. Exakt. Den kostar bara 17. Den kostar bara 17 miljoner. Beroende på eurokursen, dollarkursen. Jag tror att den här kan bli faktiskt förnuftsvalet. Ja, det här kommer vara förnuftvalet. Vi behöver inte hålla på och fundera så mycket på det. Utan det är eldrift, det är fyrkitsigt, den vinner förnuftmatchen. Man kommer vet du vad, jag tycker vi skiter i det där. 5 mil kommer man på el på den där. Gör man? Ja. Det är jättebra ju. Ja, visst. Det är lika långt som vi kom med bilen vi åkte hit. Ja, men det är en bra laddbil då, kan vi säga. Ja. Så en liten bensinmotor också. Vet du, jag tycker inte vi säger att den vinner redan nu. För och så liksom njuter vi bara av den här dagen. Och den tiden vi har här. Ja, det gör vi ju. Ja. Det här är jätteroligt att vara här. Fantastiskt. Ja. Man blir så ödmjuk man går runt där inne. Ja. Att se prestationen och alla människor som jobbar där inne. Och vi ska åka bil med Christian också. Titta på Förnuft och känsla är lite som att få ett påskägg varje dag. Va? Fullt av överraskningar. Ja, det är nästan för bra. Ja. Vi ska ut och åka bil också. Vi ska ut och åka med den där. Ja, med Christian. Ja. Ja. Hoppas jag får köra. Men jag tror du är inte det. Han har sett någon av de tidigare filmerna. Ja. Så han sa ganska tidigt att
Ni får kanske sitta i baksätet. Ja. Båda två. Ja. Ja, men det blir bra ändå. Douchebag. Man har varsin. Det är Familjen. Jon Olssons väska. Fränt. Och en sån här där framme också. Samuel, varför står det inte Peder på den här för? Herrejävlar. Den är ju liksom, det är ju en bra bil. Alltså det är inte bara liksom en sån här hyper... Det är inte en hyperbil bara, det är en bra bil. Den är praktisk. Och el och bensin. Ja. Du kan köra 5 mil på el. Ja, Ja. de har tänkt på allt. Ja, men det som är så jobbigt med det här, det hade varit najsare för mig personligen om den hade varit lite, den är ball, men den är helt orimlig. Det går inte att använda. Jag frågade dig någon gång, kan du tänka sån där? Nej. Nej. Men den här är ju liksom, det här är ju en bra bil. Det är en vettig bil. Och det är skitjobbigt. Det kommer bli så svårt att köpa någon annan nu. Ja. Men 18 miljoner, räntefritt. Om man kollar på båda två så ser man också att även fast de har så otroligt aggressiv stance så är de inte superlåga. Alltså de här är liksom, de är användbara. Den går säkert att höja. Nej men titta, även på den här. Ja, den är bra. Den här är liksom hög. Absolut. De här bilarna går ju att använda. De är inte orimliga. Nej, det tror jag inte heller. Och så ser de ser snabba och de ser inte ut som att de har 1 gram för mycket på sig. Det syns att de är precis det som behövs och ingenting mer. Nej. Så att det är estetik och funktion. Ja. Alltså, den Fan är också. så snygg. Jag måste någonstans är så snygg. börja fundera på... Jag kanske kan dricka lite mindre champagne. Hur lång tid kan det ta att spara? 18 miljoner. Det här ser faktiskt ut att lösa sig. Jag börjar känna hopp alltså. Undrar om man ska signa på en jävel. Det tycker jag verkligen ska Va? göra. Man lever bara en gång. Precis. På riktigt. Vad kan hända? Den kommer gå upp i pris, alltså i värdet, tror jag. De brukar gå upp i värde. Kan jag fixa handpenningen bara? Så kommer du bli rik och ha världens Så bästa kommer jag... Ja, handpenningen. Handpenning på 18, det är 20% va? 3,6 mil då. Sälj din bostad, så det är klart. 3,6 miljoner. Ja, men det kan jag nog skrapa ihop om jag letar i alla lådor jag har. Jävlar, jag är sugen på riktigt nu. Hoppas de inte gör en UC. Va? Nej, det kommer de inte göra. De gör inte sånt. Nej. De litar på sina kunder. Ja, jag tror det. Ja. Blir så förbannad på andra biltillverkare nu. Jag pratar om Ferrari, jag pratar om Lamborghini. För de bilarna jag har ägt, och de kan inte ens kläppa in en mugghållare i bilen som går att använda. Gemeran har 8 mugghållare. 8 mugghållare. Den har mugghållare för varm dryck, den har mugghållare för kall dryck. Aventadoren har en som du måste vara gymnast för att nå bakom huvudet. Ferrarin hade ingen, FF:en. Den här har 8. Vad är du liksom mest stolt över när du står och tittar på en sån här bil? Eller att du fått ihop helheten? Eller är det så här, den där funktionen där är så jävla ball? Eller är det liksom, shit, jag har verkligen byggt den här bilen som jag har drömt om? Jag skulle säga så här att paketeringen i förhållande till praktikaliteten. Jag menar, den här är rymligare än en Panamera inuti. Och ser ju ut som en riktig mittmotorsportbil. Den mixen är jag... Och du fick in 3 resväskor i bakluckan. Och en fram. Och 8 mugghållare. 8 mugghållare. Jag kommer tillbaka till mugghållarna hela tiden. Precis. Så alltså, den helhetslösningen, paketeringen, utseendet från till praktikaliteten, från till prestandan är jag jävligt nöjd med. Det förstår jag. Men med elektrifiering kan du göra ännu mer design, alltså gå ännu längre ifrån. Kan du göra precis vad du vill egentligen, för du gömmer ju med elektrifiering, med elbilar. Om du har... Jo, men så är det ju. Om du bara har en skateboard, du kan ju sätta vad som helst uppe på. Ja. Det här är ju någonstans mitt emellan. Du har ju fortfarande en förbränningsmotor som sticker upp lite grann, så att säga. Men det är ju ändå lätt paketerat om man säger så. Ja. Och sen är det rätt häftigt. Den här kommer ju, om du cruisar på motorvägen i lite normal motorvägsfart, så kommer det ju över 1000 kilometer. Så att, och det är ju lite mer en gimmick i och för sig då, men ändå lite häftigt. Ja, det är ju ballt faktiskt. Hur kommer den låta med 3-cylindern? Ja, vi har ju kört den mycket nu i dynon uppe hos Nevs. Och lite grann kanske man kan säga det. Den jävligt cool bogserbåt. Det låter riktigt häftigt. Cylindrarna är ju lika stora som i vår V8. Så du har ju samma liksom bastoner och så vidare. Och man får ju tänka mer Harley Davidson plus en cylinder än någon liten 3-cylindrig småbil. Så
enkla sätt jag kan förklara, men jag får ju visa upp ljudfilen snart. Det låter lite gärna. Det är mer såhär dong. Det är så. Så låter det liksom. Så hårt och massivt. Och så skakar liksom hela rummet när vi kör. Så att jag är ganska taggad på att... Kan man ha ställbara så här motorfästen så man får den här dong. Alltså vi har ju aktiva upphängningar och så vidare. Sen har ju den här... Så du kan få den att känna hela bilens motorn Sen går det vibrerar. en kolfiber torque tube från motorn och fram. Så det gör ju också att den stabiliseras i alltså hela den biten är gummiupphängd. Så att du får inte en liten motor som lever rövare så här, utan den är liksom instabiliserad av torque tuben. Så vi kan tuna så det blir lite lagom känsla i bilen av motorn. Men det kommer absolut inte låta liten. Och det är ju väldigt viktigt. Det är viktigt, Jag vill inte ja. köpa, Mustigt, ja, liksom. precis. Det ska ju låta Ja, men eller hur? sådär, Det är liksom. ljud är ju typ det Jätteviktigt. viktigaste för mig. Så folk frågar mig bara, så hur låter det? Det kommer låta helt fantastiskt bra. Hur vet du det? Ja, det måste den göra. Annars är det helt kört. Liksom. Annars är det bara att lägga ner. Precis, så det bara måste. Och första då, vi jobbar ju med Akrapovic med titanavgassystem. Det var min det fråga såg vi. faktiskt, för du är ju, det är dina egna grejer överallt. Ja. Du tillverkar saker som man inte ens visste var Broms, nödvändigt. Till och med ok och- kabelhärvor och sånt. Precis. Fälgar, allting. Varför står det en Akrapovic-logga där? Ja, jag skulle säga så här. Typ avgassystemet känns det som det lättaste att göra själv. Ja. Det som är häftigt med Akrapovic, eller Akrapovic om man säger, är de har ju sina egna titanlegeringar som kommer från rysk rymdindustri från början, som de har omvandlat för att vara optimal för just göra avgassystem och så vidare. Och det är de enda jag känner till som går ner på liksom molekylär nivå när de gör ett avgassystem. Så de har ju en helt annan, och sen har de ju speciella ljudtestceller för att få fram rätt undertoner och övertoner och sådana saker. Så de har saker som vi inte har. Vi har inga speciella titanlegeringar. Inte än. Och vi har inget ljudtestlaboratorium för att tweaka. Blir du arg när du måste liksom anlita någon annan till något? Nej, så egentligen så ändrar vi bara på saker och gör dem själva om vi inte kan hitta det vi vill ha till rimlig tid, rimlig kostnad kanske. Få den funktionen vi vill ha, få den supporten vi vill ha. Och då har det resulterat i att vi gör en jädra massa saker själva för att vi inte träffat rätt på de där punkterna. Men Akrapovic då, som är ett företag som gillar att jobba med lite mindre tillverkare och som har all den här teknologin och testanläggningar. Så, nej, men det är ju jättebra att de gör det då. Så på något sätt är det ju en pragmatisk approach som ofta resulterar i att vi gör det själva. Så den går ju inte fort den här. Nej. Men, ni får tänka er förbi showbilsbeteendet. Nästa bil har 1698 hästar till. Är det 1700 hästar? Ja, lite drygt. Det beror på hur man räknar. Så tar man elhästarna för sig och förbränningsmotorhästarna så är det lite över 2000. Men de träffar liksom inte riktigt ovanpå varandra på det sättet. För det vill vi inte ens en gång att de ska göra. Okay. För då får vi mer vridmoment. Och då slipper vi växla då. Så att har du räknat fram några prestandasiffror på den? Eller? Det har vi gjort, absolut. Alltså, att bilen ser ut som den gör, att den har de här däcken och storlekarna och den aerodynamiken och vikten och så vidare är ju baserat på prestandakrav från början. Så 0-100 på under 2 sekunder. Under 2? Under 2. Och det var ju liksom, det är en ny ribba som har börjat sättas av vissa extrema elbilar och så vidare. Så tänkte vi, inte så jätteviktigt egentligen kanske, men kan vi så gör vi det liksom, och det kunde vi. Så, 8200? Ja, det är ju då under 5. Oj, så det är ju nästan 2000 hästar och 1850 kilo. Liksom. Ja, men bara att få skiten att åka framåt i den farten liksom. Det är helt vansinnigt. Precis, vi har ju lite erfarenhet av regerarna och andra då. Så. Ja, jo, men det är helt fortfarande ett mysterium hur man kan få det att gå så fort. Det är rätt häftigt med regeran. Den axlar ju lika fort från... Den är bakhjulsdriven, så den axlar lika fort från 0 till 100 som 100 till 200. Det är vilket är 2,8 sekunder i bägge stegen. Så 0 till 100 är man lite begränsad av greppet och 100 till 200 får man ju lite aerodynamik emot sig. Och den gör 0-400 på 31 sekunder eller vad är det? Än så länge. Ja. För att vi var ju ganska begränsade av banan.
Men varför dröjde det så länge? Alltså vi var för litet företag för att kunna ta oss an det här förrän nu egentligen. Det är ett väldigt stort projekt för oss. Och jag fick inte riktigt upp paketeringen heller utan att vi kunde göra den här drivlinjen som vi gjort med 3-cylindrig motor och så vidare. Så att få de här utrymmena som vi har. Det var tack vare den lilla motorn här bak som du kunde göra det här precis. Rymliga bilen. Så att det blev så här rymligt, exakt. Men varför driver bensinmotorn fram? Det har att göra med paketering också. För att du vill vara annorlunda bara? Nej. Jag känner det speciellt. Vi gör det tvärtom. Det gick faktiskt inte att göra en bra, enkel lättviktsväxellåda. Att ha motorn så pass rakt över bakaxeln, om man säger så. Och sen få ut till höger och vänster hjul på något bra sätt. Utan det blev väldigt klumpigt och tungt och dubbelt upp av allting. Istället för bara skjuta en liten roterande pinne framåt och dela med differential. Det blir mycket bättre paketering och lägre vikt. Och vi får ändå den effekten vi vill ha på alla hjul. Så att det är ju mer bara en praktisk fråga över paketering och utrymme. Det går inte så fort och det låter inte så roligt. Men ni får uppleva ambiansen. Men det är det första gången. Precis. Det är första press som åker ut med dig, va? Så är det. Det är en världspremiär där. Absolut. Är det bara för att jag sa att jag kanske skulle köpa den? Bara därför. Jag skulle säga, är så trevliga, tror jag. Jag tror det är därför. Här upplever man ju inte dynamiken eller ljud eller någonting. Men man får lite känsla för paketering. Så det... Ja, man sitter väldigt lågt och det är en härlig midjelinje tycker jag, när man sitter här bak. Jag skulle säga att det är ganska mysig upplevelse. Och även om man är ganska ombonad så känns det inte så instängt ändå. Jag tänker att den börjar rulla nu mot grinden. Ja, och så vet inte jag vilken knapp jag ska trycka på. En bägge gemensamt. Så till! Ja, men den här kan jag nog få billigt sen. Ja, faktiskt. Om man tar det här exet, då kan man få leverans före 2025. Ja, det är inte riktigt så. Och du får ta det på vanlig allmän väg, men du kan ha den hemma. Som garageplatsen vardagsrumsobjekt. Så ja. Alltså, you had me at cup holders. Fy fan, vad glad jag är att du har satt i massa mugghållare i den här bilen. Ja. Jag blev liksom kär i bilen direkt när jag såg dem. Jag tycker det är helt underbart. Varför inte? 8 mugghållare i en Koenigsegg, 0 i en Ferrari. Är det 8-0? Är det så? Ja, min förra hade 0 mugghållare. Det här är ju supersmidigt, så varma och kalla. Nu blir de lite större i produktionsbilen. Så de bubblar ut lite grann så här, men jag kan visa. Men du är tekniknörd, eller hur? Eller är du en sportbilsnörd? Vad är det viktiga? Det känns som att du är så jävla innovativ. Och då tänker man så här, vad är viktigast för dig? Är det all den här tecken som du tycker är roligast, eller är det liksom att ta fram en bil som gör 0-400 på 3 sekunder? Så det beror helt och hållet på vilken dag det är och vilken tid på dygnet. Alltså jag tycker allt är ju roligt liksom. Det ena förtar ju inte det andra, utan och just variationen att få jobba med design, dynamik, ergonomi, paketering, nya lösningar, nya drivlinor. Det är alltid någonting nytt och någon ny spännande utmaning att bita tag i. Så det är helhetsbilden. Det är det som gör bilar så roliga. Det är så otroligt multikomplext och ett universum av utmaningar som det inte finns någon ände på. Det är liksom tillräckligt stort för att hålla på ett helt liv med och krångla omkring. Säljer du tech till andra bolag? För ni uppfinner en massa saker som inte finns. Precis. Vi har börjat mer och mer. Framförallt är det ju det här FreeVal-teknologin då. Ja. Men även, ska man säga, lite andra lösningar som vi har infotainmentsystem, cloud-uppkopplingar, drivlinor och växellådor har vi fått mer och mer intresse för. Vi har dock inte riktigt ännu så länge en organisation att hantera externa kunder i form av stora företag. Så att vi har tackat nej till en del för att vi fokuserar på det vi måste göra och ta fram våra egna bilar. Men samtidigt börjar vi känna mer och mer att det är lite slöseri med häftiga, smarta tekniska lösningar att inte dela med sig. Det känns som att ni hittar på nya lösningar varje gång. Ni kan inte använda samma lösningar flera gånger om. Fast sen blandar vi. Det här är ju egentligen en omreviderad Regera i tänket. Det är ju en direct drive-lösning. Ja, just det. Så att där har vi kunnat, liksom, från det vi lärde oss där, kunna ta över en massa fiffiga lösningar. Ja. Och sen elsystemen i grund och botten, omvandlingar av tidigare lösningar och motorstyrning, eller om vi bara tar karbemissioner för Kalifornien, hela liksom de diagnostiklösningarna och sådana saker, cloudlösningar. Det är mycket som återvinns fast i
omvandlad form så att säga. Hur funkar det i ditt huvud? Tänker du hela tiden på bilarna? Alltså snurrar? Så är det. Alltså, jag skulle säga kanske per dygn är det väl en 16-17 timmar, 18 kanske. Skulle man vilja vara i ditt huvud tror du? Nej. Alltså hur skulle det vara för en vanlig människa? Hur skulle det vara att hoppa in i din skalle? Skulle man bli chockad? Antagligen tror jag. Skulle Och man bli trött också. chockad? Ja, men trött kanske också, överbelastad. Ja, alltså jag vet ju inget annat. Nej. Jag vet ju bara att jag försöker tänka på allt hela tiden för att inte missa något. Ni har byggt 250 bilar hittills. Ungefär så, Ja. Precis. Hur många kunder är det? För det är många som har fler än en har jag förstått. Precis. Hur många Koenigsegg-ägare finns det där ute? Jag har inte exakt koll på det, men jag skulle säga det kanske väl en 190 kanske. Det är så pass många som har flera. Ja, vi har ju 2 är väldigt vanligt, 3 är inte ovanligt, 4 finns det. Jag tror kanske finns 2 som har 5 bilar eller någonting. Men du har ingen? Har du haft dem Jag själv har någon ingen i privat ägo ännu, nej. Ja, det är Men jag gång? Du ska ha den här va? Jag har lagt en beställning på en sån här. Jag har 2 bilar som jag ofta använder som exempel när vi spelar in och när vi skriver och så. Som liksom, när jag vill referera till någonting som inte är bra. Och det är Tesla och så är Mazda Miata. Okej, de inte är bra. Ja, exakt. Ja, men jag gillar ju bägge två. Ja, du har båda. Exakt, katastrof. För Peder, ja. Katastrof för Peder. Du Vem får mig kan- ifrågasätta ditt omdöme och lite mitt också. Ja, precis. Vem kan någonting om bilar? Vem är det som har dåligt omdöme? Någon måste det vara. Sen är frågan vad man gillar och inte gillar med dem. Ja, Miata precis. gillar jag för att det var en av mina första bilar, det är ju nostalgi. Och sen växellådan. Sen tycker jag det är häftigt att det är liksom dubbla länkarmars hjulupphängning på en av världens enklaste sportbilar. Medan Porsche har McPherson liksom bak i en Cayman och fram i 911 och så vidare. Så att och så tycker jag det är kul, alltså lite enkel, billig. Och sen är det kul att köra. Liksom, kul att köra och Tesla för att de har ju gått i bräschen för allt. Alltså, det finns ju massa brister i en Tesla liksom, men Kan du säga något på din nya bil som du liksom har sett på en annan bil? Så, fan, det där var coolt, det tar vi. Eller är det alltid du som kommer på sakerna först? Ja, det är en jävla bra fråga alltså. Faktum är att det här, Tesla har gjort det här Cheetah Mode nu, där den ställer sig upp när man ska launcha iväg den för att köra fortare. Jaha, så den ställer sig på rumpan? Den ställer om Aha, vinkeln. Det gjorde vi för 4 år sedan på one-to-one. Så vi var för. Vi snackar inte så mycket om det, vi kallar det inte för Cheetah Mode. Men du, vem är snittkunden? Vad är om du ska beskriva en Koenigsegg-kund? Vem är det? Okej. Det kan vara var som helst i världen, för vi säljer ju absolut överallt, ungefär lika mycket också. Ja, det finns ingen marknad som är jättedominerande. Nej, egentligen inte. Utan man kan säga USA som är ju ett land i och för sig. Då. Det är väl som störst som land då, men det är ungefär lika stort som Europa, som är lika stort som Mellanöstern och Asien tillsammans försäljningsmässigt. Så det är väldigt utspritt. Men man kan säga biltokig, teknikintresserad. Allt emellan 21 till 77 år gammal. Så det är ju ganska stort. 21? Ja. Fan vad irriterande. Och alltså, jag ska inte säga att det är en hel del kvinnor, men vi har 3 kvinnliga kunder och en är en riktigt stor samlare. Ja, men henne har jag sett på Instagram. Hon har en hel hög, va? 4 eller 5 stycken. Precis, ja. en av dem. Känner du att du fortfarande, det här är bara början, eller känner du att... Jo, men lite så är det ju. Var är du någonstans? Liksom? Jag skulle säga, när jag startade Koenigsegg 1994, då fanns ju inte tanken på att man kunde starta bilfabriker. Det var ju, de enda som hade lyckats var ju 70-80 år gamla i princip. Ja. Och många av dem hade ju även misslyckats och försvunnit. Men några startups fanns ju liksom inte. Men det sket jag i, det var ju bara min barndomsdröm. Jag skulle bygga en bil. Ja. Nu för tiden är det lite annorlunda. Nu är det massa elektriska... Det kommer överallt, ja. Kommer överallt, ja. Och de stora är liksom också, inte... Lite enklare, ja, precis. Mycket enklare nu. Och de stora biltillverkarna känner ju av att oj då, vi kanske inte hade monopol på det här som vi trodde riktigt. Nej. Så det är en helt annan bild idag. Men den här förändringen av omvärlden och att vi har kommit längre gör ju att vi accelererar också vår utveckling mycket, mycket mer än vad vi gjorde tidigare. Så att vi ökar ju omsättning och storlek på företag med 30% de senaste åren och ser ut att göra det de närmaste åren framöver också. Går det bra då? Ja, det går väldigt bra. Ja. Så här håller vi på att flytta in idag helt enkelt. Wow. Så det är lite rörigt, men det blir ju ganska härlig utsikt här när man får bort hangarporten som ska falla så småningom. Ja. Så att, och så här nere blir utvecklingsavdelningen för fysiska bilar. Och så rita, designa, konstruera här uppe. Och så sitter de och kan se ner.
Precis. Så här har vi design, konstruktion, mjukvara. Här sitter vår tekniska chef och designchef och här sitter jag. Men skulle du kunna gå in och kolla på vad de håller på med här på en valfri burk och säga, men här fattar jag, och så här kanske vi gör också. Alltså, är du med Så på... händer ju rätt så ofta, Ja. Precis. Finns det Sätter du en... ditt finger i allting? Ja, lite sådär. Tycker folk att du jobbar då? Suckar de när du kommer? Ja, men eller alltså blir de glada? det beror ju på vem det är, vilket humör jag är på och hur rätt eller fel jag tycker att det är kanske. Men så är det ju lite grann. Det är ju Men det här är din min baby, Ja, så är det, exakt. ju, man får ta det för vad det är. Ja. Men blir du någonsin arg? Ja, det blir jag. Det blir du? Ja, det kan jag bli. Och när skulle det kunna vara? Ja, det är när vi inte har uppnått det vi ska och jag tycker vi kanske borde ha gjort det och kanske borde gjort annorlunda. Bli arg på mig själv och kanske bli arg på någon annan. Så kan det vara. Ja, om man vill någonting hårt så brinner man ju. Och brinner man Jag så händer det separerar ju saker. inte på mig, företaget eller produkten. Nej, för Eller- du är alltihopa. Ja, men jag känner samma personliga smärta om det är något fel där som här. Liksom. Det är helt, på rätt eller fel, på gott och ont, hur man nu ska se på det, så är det så jag ser på det. Hur långt fram planeringsmässigt ligger du? Har du liksom 3 modeller till i pipen som du vet kommer göras? Eller tar du en sak i taget? Både och. Det tar ju så lång tid att utveckla nya bilmodeller. Så även om vi inte har börjat leverera Jesko eller Limeran så tittar vi redan på men vad gör vi sen då? Ja. Och vad har vi för idéer att skissa och rita och när börjar vi med det och sådär. Så att det är ju redan i pipeline. Om inte bara jag ska köpa en utan Adrik också, Ja, så när kommer får min elbil då? folk Koenigsegg. Eller folk och Folkliga? folk. Vi är lite Ja, mer precis. folklig. Jag skulle säga, det vi spånar, och det här är absolut ingenting bestämt, men det vi spånar lite grann kring är någonting by Koenigsegg. Just det. Ja. För jag tror att Koenigsegg-varumärket har blivit så förknippat med det här superduper extrema. Men man kan göra någonting by Koenigsegg kanske. Är det Någon Nevs lite- då eller? Nej, inte direkt vad jag tänker på, utan mer med något sub-brand. Just Alltså det. du ska hitta på ett subbrand, Ja. ett undervarumärke till dig. Där du inte behöver sätta hela Koenigseggs, stoppa in alla de Precis. värdena i. Precis, Ja, men det blir- man vet att det här är en produkt av oss i någon form. Liksom. Ja, just Då det. blir den helt eldriven då, förmodligen. Det tror jag inte. Det blir det inte? Nej, det tror jag inte. Nej, bra. Hur långt är Bra. Vi har en liten förbränningsmotor. Ja, just det. Och, Jag gillar ju förbränning. jag ska säga så här. Ja. Vi är, nu vet jag inte det svenska ordet, men vi är propulsion agnostic. Okej. Vi sätter ihop det drivsystem vi tycker är bäst nu. Nu ja. Och än så länge, om man gör en ren elbil så är den för tung. Och låter inte lika roligt. Nej, verkligen inte. Men du och för åker ju, att- samtidigt åker du Tesla Ja, som privat. men det är ju inte någon sportbil. Nej. Det är en bra, praktisk, miljövänlig, intressant, nytänkande vardagsbil. Så det är en annan sak. Och där kan man acceptera lite mer vikt, det gör inte så mycket tycker jag. Och det är intressant att se vad man kan göra och hur det fungerar. Och det funkar bra på många sätt och vis, som vi alla vet. Men ska du göra en sportbil så kan du göra den 300 kilo, 400 kilo lättare så är det av stort värde. Ja, verkligen. Och med mer hästkrafter och med längre range. Och med kanske mindre miljöpåverkan. Batterierna menar du? Att det... Ja, både. Du släpper inte runt på samma vikt, det är en sak. Kan du köra på rätt bränsle? Det är som en elbil, om du laddar den på ett kolkraftverk är det katastrof. Absolut. Det är inte bättre än en vanlig bil. Laddar den på solel är det helt fantastiskt. Och det är samma sak på en förbränningsmotor. Kan du tanka med vulkanol eller solbränsle eller sådana här algframställda alkoholer och så vidare, så är det kanske cradle to grave bättre än beroende på var batterierna kommer ifrån och så vidare och hur du laddar din elbil. Det är lite hårklyveri i dagsläget ska jag säga. Så att tankar du bara på vanlig bensin och den är fel framställd framförallt, då är det ju inget bra alls. Så, men det gäller samma sak för elbilar. Så vi pushar det här, kanske till och med att vi rekommenderar våra kunder att köpa ett fat vulkanol och ställa hemma om de får. Då kan de ju köra solceller över carporten och sen en tank. Jag vet inte ens vad vulkanol är för någonting. Det är bara ett exempel på ett helt CO2-neutralt bränsle som inte påökar vad ska vi säga, växthuseffekten alls. Utan, enkelt förklarat, sätter du typ ett lock på en vulkan så sprutar du ut massa CO2 dagarna ända, för det gör de. Och så leder du in i ett rör och så omvandlar du det med hjälp av den här CO2 och den energin det kommer från det till alkohol, metanol.
Enkelt förklarat. Ja, enkelt förklarat. Ja, men då Så det som skulle ha sprutat ut ur vulkanen en gång i tiden lagras och sprutar ur bilen sen. Det är noll, det är ett ja, ja, just det. Så, och sen med solbränslen då så kan du kan ju ha typ solceller som omvandlar med hjälp av alger och annat solenergi till vätskeformigt bränsle som är mycket mer högre energidensitet och lättare att transportera en el från en plats till en annan eller i en bil. Så ja, vi har ju all teknologi som krävs för att göra världens extremaste elbil. Vi var först i världen med 800 volts certifierad elbil för 3 år sedan med Regeran. Och sen har vi också världens mest extrema förbränningsmotorteknologi och världens mest extrema växellåsteknologi. Så vi ligger bra till. Ja, vi kan blanda, mixa, matcha hur vi vill. Och än så länge så tar vi hela tiden med förbränningsmotorn av viktbesparingsskäl och emotionella skäl. Men kan man få en elmotor som ger vibrationer och som kan låta det är ju inget problem att fejka det. Du kan ju ha någon liten vibrerande högtalare och så någon klump. Men det känns väl inget bra. Porsche har ju lite så de liksom tar motorljudet och sen förstärker de det och så skickar de ut i högtalarna. Ja, det gillar inte riktigt jag då. Det är lite som att ha en Rolex med kvartsurverk. Eller en schweizisk klocka med kvart. Det funkar säkert bättre. Förmodligen. Men det känns ju inte lika rätt om man säger så. Hör nu. Ja, jag är med. Jag gillar också när det låter och bullrar. Det är klart jag gör det. Men framöver så kommer det nog inte bli så... Alltså, sportbilarna tror jag kommer hålla där. Om vi säger så här. Men bruksbilarna kommer hålla sig till el. Lastbilar som åker långa sträckor. Flygplan och båtar tror jag kommer stanna hybrider väldigt, väldigt länge. På grund av att om du tar ett flygplan så... Det som är fördel med ett flygplan som går på vanligt bränsle, man säger så. Det blir ju lättare ju längre du kommer. Så du kommer liksom längre och längre per liter. Ett batteri är ju lika tungt hela tiden. Och väldigt tungt. Och mycket lägre energiinnehåll. Så att en hybrid där du byter batteri när du landar kanske om du flyger fram och tillbaka så är det snabb. Det blir ju då indirekt väldigt snabbladdat. Och sen har du en mindre bränsletank som tömmer sig längs vägen. Du kanske lyfter och landar på el för att ha liksom lokala emissionerna låga. Och sen ett förnyelsebart bränsle där uppe. Så vi tänker liksom teknologin lite mer än bara bil kanske också. Och lastbilar samma sak. Jag tror sportbilsnischen kommer hålla kvar till förbränningsmotorer mycket, mycket längre än allting annat. Alltså än vanliga personbilar. Jo, nej, men det tror jag också. För som sagt, om en vanlig personbil väger 300 kilo mer och du inte ska köra jättefort i kurvor och bromsa hela tiden, då spelar inte det så stor roll. Nej. Framförallt inte när du kan återvinna bromsenergin. Då är vikten ännu mindre central, så att säga. Så det tror jag också kommer bli lite vägdelar. Och sen är det ju en trend just nu att ingen vågar göra något annat än elbilar. Förutom vi då, som gör lite vad vi vill. Ja, men Ferrari gör ju inga elbilar ens längre. Nej. Till exempel. Nej, de gör hybrid nu, ja, precis. Men de har inga mugghållare, så de räknas inte. Nej, precis. Kortfattat kan man väl säga så här. Så tycker jag väl att de tyska biltillverkarna har tappat stinget lite kanske. De verkar lite lost och de är lite sena på elbilsracet. De vet inte riktigt vilken fot de ska stå på. Nej. Och det här med kvalitet über alles trodde de var absolut viktigast. Och tittar man på Tesla så är det ju inte riktigt så. Och det spelar inte så jäkla stor roll. Helt plötsligt det där superduper kvalitet. Ja, men hur jävla skoj är det då? Alltså, ja, det bankar och är supertight dörr, men den är ju tråkig. Istället för att jag har lite ranglig dörr som en gammal Lotus, men fan vad den går. Alltså, det är mycket roligare, tycker jag kanske. Det blir lite insnöat på vad som är rätt. Och det blir liksom en likformighet. Att du ser en BMW är inte så stor skillnad mot en Mercedes och en Audi som det var förut. Det smälter ihop allting mycket blir mer. Samma, och det är ungefär samma. Det kan inte säga att det är kanske samma formspråk, men de har inte de här klara distinktionerna som de hade förr i tiden. Och det kan jag tycka är lite tråkigt kanske. De är ju tvingade att förändra sig. Ja. Men Tesla ville ju göra det här, så du drivs ju vad du vill göra. Jag skulle säga att Tesla är ju... Och det verkar också vara en grej inom bilindustrin. Man benchmarkar mot Tesla idag. Ja. Det är ju ett jädra misstag. Och då säger jag, men den gör ju 0-100 på 2,5 sekunder och har 700 hästar och har längst range. Så det är klart att nej, men ni kan inte benchmarka, ni måste benchmarka mot det imorgon. Ja, Tesla, och då är det 5% 5% lättare och 5% längre range och 5% snabbare. Och billigare. Då säger biltillverkaren, ja men det går ju inte att tävla emot. Nej. Men det är det de gör. Det måste göra, ja. Ja, men det är ju jättejobbigt. Hopp, vad spelar det för roll? Tror du de andra kommer komma ikapp Tesla och tror du Tesla Nej, alltså det jag precis lite grann sa då är att inte på deras egna game.
För de kommer, men nu har vi gjort samma sak, men då är de redan där. Så gör man samma sak, då är de redan där. Och så laddsystemet och hela infrastrukturen. Så de kommer inte kunna slå dem på det. Men till exempel så kanske någon... Jag vet inte, någon minivans eller bussar kanske, eller jag vet inte, någonting som de inte gör. Ja, men de gör ju snart allting. Ja, det gör de kommer också med en liten, mindre bil snart, och sportbil och truck. Jag har alltid sagt att Tesla ska försvinna den dagen de andra kommer ikapp. Liksom. Det var ju många, det trodde inte jag då, men det är många som tror det. Men man läste ju även i era tidningar så här, nu kommer Tesla döda, och Tesla dödar hit till Tesla dödar. Hur många har man hört liksom? Och så kommer de och säger, men det här var ju inte så jävla bra. Vi struntar ju vad alla andra gör. Ja, men exakt. Det är ju skillnaden. Vi tittar på vad kan man göra? Ja, exakt. Svårare än så är det inte, och det kan man ju kalla för modigt eller spännande, intressant. Men det är bara ett helt annat sätt att se på saker och ting. Och när man väl vänjer sig vid det så behöver man inte vara så himla modig eller galen, för det blir naturligt. Ja. Att, och du har gjort det tillräckligt många gånger så du vet, det brukar lösa sig. Det är jättekul i början, sen blir det jättekrångligt och hoppsan helskott, och tänkt inte på det, lösa det, oj vad jobbigt, men nu blir det ju bra. Så brukar processen vara ungefär. Och när man har gjort det några gånger så vågar man göra det. Är man trygg i vad man håller på med? Precis. Så här har vi på en ny motordyno. Okej. För 2000 hästar. Hur många hästar kommer förbränningsmotorn i Jimeran ha? Det är bara 600. Bara 600, ja. Trecylindrig. Just det. Fan vad coolt den kommer låta alltså. Precis. Ja, men den kommer ju låta hur ballt som helst. Jajamensan. Ja, det lilla jag har hört än så länge så är det så. Maskulin så det bara... Har du ljud på den? Har du en ljudfil? Ja, vi har lite ljudfil på den faktiskt. Ja, jag tycker... Och den är så här liten. Och den är liten nog att ersätta vilken liten motor som helst. Den är kraftfull nog att ersätta vilken stor motor som helst. Så den kan typ ta bort alla andra... behov av alla andra motorer upp till 600 hästar i varje fall. Och vill du ha mer så sätter du på lite elmotor så har du 1000 hästar. Men kommer du sluta med V8 då? Nej, inte på ett tag. Nej. Inte på ett tag, precis. Om du fick välja en motor förutom dina egna, alltså rent karaktärsmässigt, vi satt och pratade om det i bilen på vägen hit, för jag funderar på att bygga en touringbil, du vet. Och då står man med fritt val av växellåda, fritt val av motor. Och mitt val är en högvarvig V8. Ja, nej, men det är ju inget dåligt val. Vad skulle du välja? Men det skulle jag nog säga. Alltså, V12 är ju häftiga och fina på sitt sätt. Och det står väl någonstans där mellan V12 och V8 kanske. På något sätt mer än V10. Jag vet inte, V10 är inte riktigt... Nej, jag vet inte heller. Men om du skulle ge dig in i bruksbilsbranschen, vad skulle du göra då? Då skulle jag nog göra några poddar av något slag. Poddar? Tråkiga poddar utan ratt. Sådana som bara åker runt och kör folk i Stora City? Ja, men alla tror att man ska bara dela på alla grejer och att det är framtiden. Och det är klart att det är. Men jag tror fortfarande att det kommer finnas folk som jag som vill ha min egen podd och inreda med mitt eget kontor och gym och bio och vad det nu är för någonting man vill ha. Och som åker upp och hämtar barnen och åker och handlar och tvättar sig själv och laddar sig själv. Alltså, ska man köra något sånt här. Ja. Ska man åka någonting sånt där. Ja. Så det skulle vara något fyrkantigt kylskåpsliknande poddgrejs av något slag. Är det här världens snabbaste gatreggade bil? Inte ännu. Men i och med att vi inte har levererat dem ännu då. Nej, men det kommer att bli. Så vitt vi vet, ja. Luftmotståndet är ju löjligt lågt för att vara en sån här bil. Och vi var helt chockade att vi bara jobba tills vi inte kom längre. Vilket var mycket längre än vad vi trodde. Vilket blev 0,278 i CD. Och det är ju... Och jämföra med vad? Alltså, det är ju 50% lägre luftmotstånd än vad jag har hört någon annan sån här bil ha. Så med så här breda däck och stora luftintag och så vidare så är det helt makalöst lågt. Och det gjorde ju att med den motoreffekten vi hade i Jescon och den utväxlingen vi har också så kan du köra en bra bit över 500 km/h teoretiskt sett. Sen ska den ju kännas okej och vara stabil och så vidare. Då har vi ju väldigt bra referens på det vi har gjort tidigare med Agera RS och så vidare. De rekorden, det var ju superstabilt med de aerodynamiska principerna som vi hade då. 500, det är rätt fort alltså. Det är alldeles för fort. Hur fort har du kört? Eller åkt? 384 har jag kört på Pappenburgbanan med en C6R i för 12 år sedan eller någonting. Hur kändes det? Det kändes bra. Alltså när du har såna här stora banor och inga referenser och så vidare. Det bara vrålar och ylar och
känns bra liksom. Du har ingen referens hur fort du kör. Det är ungefär som när du lyfter med ett flygplan. Så nästa rekord blir 0,500 till 0? Ja, alltså det häftiga Det känns som bromsarna måste bli jättevarma. Det häftiga är när vi kör de här rekorden från 0 till 400 till 0 så tvärnitar vi i 402 eller någonting vad det är. Och bara att den håller sig på... Och det är verkligen, det går så här, smäller bromsen så. Det kräver ju ett visst mod i 400 blås och bara tvärnita. Att inte bara snurra runt. Och förlita sig på bilen. Ja, på ABS-system och allting och aerodynamik. Ja. Och det funkar ju sjukt bra. Är den aktiv? Det är massa aktivt. Luftmotståndsmässigt när du ska Precis. nita. Så i vanliga fall har vi ju då en vinge som tiltar upp. Den här har ju inte det. Nej. Men om du tar den vanliga Jesko så tiltar vingen upp max. Ja, och det är ju för att få en lite fallskärmseffekt och bromsa och få mer tryck på bakdäcken. Så det är klart att en Jesko Track kommer ju ha lite kortare bromssträcka från 400 än vad den här har. Men den här kommer gå fortare dit? Ja, det kommer gå fortare dit. Och sen har vi flärpar under splitten. Hur lång tid tar det 0 till 400? 0 till 400 har vi kört än så länge på 21 sekunder. Och potentialen i regeran är ju under 20. Och det har vi tänkt att prova rätt så snart. Men det här är väl den snabbaste bilen ni någonsin kommer bygga, tror jag. I toppfart, ja. Alltså den går ju mycket fortare än vad vi vill att den ska gå, om man säger så. Så att jag ser ingen anledning. Känner du ett ansvar för att du har gjort den här bilen så snabb? Det är klart. Men jag menar, även om en Agera RS går i kanske 490 om man hittar allra bästa förutsättningar. Det är ju bara jävligt coolt. Det är som inte jag vill ha en 1000 hästars bil. Bara för att säga. Ja. När någon frågar hur många hästar är den där? Det här går 500. Hur fort går den? Ja. Ja, men det går det är rätt coolt att säga det. Det går i princip inte att prova liksom. Nej. Till och med för oss är det jättesvårt. Vi måste ju ha myndigheter och poliser och ambulanser och jättelånga raksträckor och borsta av och ta bort djur och det får inte blåsa eller regna. Det är nästan omöjligt. Ja. Du har extremt mycket kontrollbehov, va? Eller kontroll i alla fall. Jo, men två saker. Vi försöker ju ha väldigt bra kontroll. Och sen så att inte försöka ha ett kontrollbehov när man gör såna här farliga saker vore ju illa. Liksom. Så att, jag skulle inte kunna tänka mig att jag skulle ha problem med att kunder spesade bilarna fult. Om jag hade tagit fram en bil och du vet, jag hade lagt ner mitt själ och mitt hjärta och liksom kollat på den här produkten. Den kostar hur mycket pengar som helst. Den ska vara så här, tycker du. För du har ju en bild av den, hur du gillar den. Och så kommer någon och säger, jag vill ha rödprickig klädsel och gula flärpar och något diamanter här fram också. Och då har vi lärt oss, jag håller med dig till fullo i och för sig då. Men sen har vi lärt oss att kulturer är ju så olika. Ja. Och man måste ha ett visst överseende med de här kulturerna också. Ja. Men har du sagt till någon gång så här, vet du vad? Det är klart att du får inte köpa någon bil. Det är inte så vi gör riktigt. Jag vill ha det så här, ja men okej, intressant. Men vad tror du kanske om det här istället? Ja, men det var just det. Ja, men så drar man lite fram och tillbaka. Men du måste ju sitta i en position, det är ingen avundsvärd position just den detaljen. Men du måste ju kunna välja kunder. Hur väljer du vilka som får köpa en bil? Vi kan säga mer och mer har det ju blivit så. Ja. I början kunde vi inte riktigt välja våra kunder. Men nu är det ju... Porsche har en tilldelningsgrupp när de kommer med speciella bilar. Ja. Lamborghini ger den till den första som ger dem pengar. Ja. Vilket jag kan tycka är lite ärligare. Ja, Hur gör du? Alltså, när det gällde de här bilarna då, med Jesko till exempel, så erbjöd vi först vår existerande kundgrupp att innan Genémässan komma och titta och få lägga en order innan vi presenterar på marknaden. Hur många sådana här byggs? 125. Av bägge varianterna. Ja, bägge. Ja. Precis. Så det blir, vi vet inte hur många vilken det beror på vad kunderna spesar. Så vi och där sålde ni hälften? Ja, ungefär. Ja. Så vi gav liksom försprång till de som har trott på oss förut, om vi säger så. Ja. I övrigt så, sen är det klart vill vi ju inte kanske sälja till vissa personer. Så. Men de som köper en och sen säljer en 3 dagar senare, han får inte köpa. Han kanske inte hamnar först i kön på nästa. Precis. Så att, det är en balansgång helt enkelt, så är det ju. Jag förstår inte hur ni kan göra så extremt avancerade saker och så kan Volkswagen-koncernen inte kunna programmera en elbil så att de kan sälja ut på marknaden. Tydligen är det som så, och det här är inte bara bilindustrin. Nej. Tittar du på uppfinningar i stora företag så är de ofta uppköpta från små företag.
Man tror att i stort företag har massa resurser, där uppfinns massa saker. Det uppfinns nästan ingenting i de stora företagen i sig självt. För att det är för tungrot och stelt och mellanchefen fattar inte, chefen ovanför fattar, hans chef fattar inte. Och sen är det någon prioritet, så har vi någon annat fokus och så är det kvartalsrapport och jag orkar, alltså, ingen idé att komma med ett förslag, det är ändå ingen som lyssnar och så blir det något kommittébeslut och någonting annat. Så de här uppfinnarna kommer oftast utifrån in i de stora företagen. Så jag tror det är en illusion att tro att bara för man är liten kan man inte hitta på grejer. Det är tvärtom, det är då man kan hitta på. Men i och med att vi har färre bilar än vad marknaden vill ha, den här modellen har vi kunnat sälja lätt över 200. Varför gör ni inte det då? Därför vi sa 125. Säger fasen också, sa vi till Lite 200? så. Ja. Men, och när vi gjorde 80 reor tänkte vi säger 60, men vi provar 80. Så har det slut på 1,5 år också. Så tänkte vi 125, det tar säkert lite längre tid. Det gick ju första dagen liksom. Men vad ska man göra? Det är som det är. Ja, men du har inte haft kapacitet att bygga så jäkla många heller. Nej, men det är ändå så lång väntetid och det tar ändå så lång tid att bygga de här bilarna. Och så får vi höra våra kunder att vissa, kanske mer åt det italienska hållet, inte nämna några namn, men när de får den effekten, men då lägger de bara till 30 utan att säga någonting och så blir kunderna skitsura. Som bara tar befintliga grejer. Liksom för att göra det enkelt för sig. Ja, men det är inte det som är grejer att göra det enkelt. Det är precis nej men exakt, men jag tänker kapitalmässigt och så. Ja. Liksom. Det är lättare att bara gå och köpa en AMG-motor och trimma. Eller vad fan. Det är konstigt att det inte är det heller. Om man går till de här stora tyska underleverantörerna för att ta fram saker och motorutveckla, så vill ju de ha hutlöst mycket betalt. Ja, det är så. Och för den summan så kan man göra väldigt mycket själv. Och så det är också en av anledningarna att vi gör inhouse, för att det är för dyrt att be andra. Okay. Och sen att vi helt plötsligt blir bättre än dem på någonting. Det hade vi kanske inte räknat med från början, men so be it. Det är liksom, visst, när man lär sig något så lär man sig nästa sak och nästa sak. Och nästa sak. Men jag skulle inte säga att det har varit dyrare, tror jag. Det är så alltså? Nej, jag tror inte det. Men Tesla är ju ändå till exempel om vi fortfarande hade bett någon utveckla, om vi tar vår 9-växlade låda, den här Lightspeed som är så jävla häftig, hur snabbt det kan växla och så vidare, och lättare och mindre än en DCT. Vi gick runt och pratade med DCT-leverantörer innan vi tog beslut att göra den där. Och ingen klarade ju då 1600 Newtonmeter, annat än möjligtvis Bugattis fyrhjulsdrivna 300 kilos klump som vi inte ville ha. Vi ville ha en liten smäckig grej. Och då var det ju hundratals miljoner i varje förfrågan om att utveckla som låda. Jag tror att vi kommer att utveckla den kanske för 25-30 miljoner med 2 växlar till, mindre plats och mycket snabbare växling. Och det gjorde vi för att, för jag vill inte betala dig 100 miljoner för en gammal DCT-låda. Det gör jag hellre något häftigare själv för mycket mindre pengar. Jag blir galet imponerad när jag tittar på allting ni gör själva. Jag kan liksom inte begripa att allting kan komma från en mans huvud riktigt. Det är inte bara jag. Nej, jag fattar det. Men jag inbillar mig att du är ödmjuk också, att det är väldigt mycket du. Det är väldigt mycket jag, men det är inte bara jag. Men det är tekniska snillet som du har. Ja, det har jag kanske lite grann. Och, vad gjorde du innan? Jag var ju 19 år liksom. Ja, men du 22 var jag. Jag läste biltidningar. Ja, precis. Jag meckade med mopeder. Du gick i skolan och sen efter skolan så startade du? Jag startade mitt första företag när jag var 19. Som var köpa och sälja grejer för att tjäna pengar så jag skulle kunna få bygga bilar. Och det gick hyfsat bra. Men... Du hade bestämt dig när du var en halv hand hög att det här skulle... Att jag ska bygga bilar, absolut. Så jag var 22 och... biltok, rita bilar sedan jag var 10 år gammal kanske. Först på min Commodore 64, alltid i dator. Ja, du har också en Commodore 64, med bandstation. Ja, bandstation. Och sen hade jag floppy disk, men sen hade jag en Amiga 1086. Nej, det hade aldrig jag. Paint Deluxe, jättebra att rita. Jag är inte så bra på att rita för hand, men jag kan modellera för hand och jag kan rita i dator. Så jag ritar bilar sedan dess och haft idéer om hur de ska vara och inte vara. Det var en exklusiv i alla fall, det är ingen annan som har gjort. Tack så mycket. Nej, tusen tack för det. Tusen tack för det. Jag själv körde den mer än 5 meter. Ha det så bra. Tusen tack så mycket. Tack. Då börjar vi bli klara här. Vad förvånar dig mest här idag? Hur skön Christian är. Vilken härlig kille. Alltså, han har så mycket i sitt huvud. Som, det spelas en film där som ingen annan ser. Ja, jag är jättefascinerad. Det går för fort och för långsamt. Alltså, det går inte att inte bli imponerad av honom. Så ödmjuk och så kunnig och så driven. Och så. Och han gör ju precis det han älskar. Ja, exakt. Och då blir det så här bra. Ja. Faktiskt. Det måste ju vara drömmen i livet. Att få liksom göra det man har velat sedan man var barn. Och bara lyckas med det på det sättet som man har som gjort. vi, eller hur? Ja, precis. Exakt. Nej, jag är superimpad. Ja. Och vi kommer komma tillbaka hit, har jag en känsla av. Vi är bjudna tillbaka. Vi är bjudna tillbaka. Får se om det blir någon race på ringen. Vår egen ring. Jag tänker att om jag köper den så kan vi köra min.
Ja, det tycker jag. Och då kommer jag kanske köra av. Ja, Vad säger men du då? det gör Nej, det gör nej, inget. nej, det är ingen fara. Nej, det kostar bara Jag ska 17 bara kolla med finansbolaget om jag är lite rädd för att de kommer säga nej. Men vi gör ett försök. Ja, men det är inte så. Det är bara en handpenning. Ja, handpenningen ska det jag blir klara. bra. Jag tar Ja, men handpenningen och så löser jag resten sen. Hörrni, Det är som livet, man måste lösa resten sen. tack för att ni tittade Ja. på den här lilla specialaren. Ja, Vi är tillbaka med något annat om en liten stund. absolut. Ha Kör det av. bra. Tja.